lika klantig då som jag är nu. En kunde verkligen som alla avskydde. Chefen satt i kassan och så ringde hon och bara: jag måste byta nu. Den där kunden kommer in. Jag kan inte, jag klarar, alltså. Jag fick skitspringa dit, byta av henne så att hon kunde springa in på lagret och gömma sig. Vissa är skittrevliga, de flesta ligger mitt emellan. Sen finns det de här som inte är trevliga. Och är de riktigt otrevliga, råkar liksom bland annat köpa en påse chips. Det var liksom min hem då, om de var otrevliga mot mig. Råkar de köpa en påse chips, då var det liksom, när man drog förbi så... Man tog liksom så här. Jag var ute på golvet och sen så skulle jag flippa alla kundkorgar. Så man liksom radio upp dem och så ska man flytta dem till ingången då från kassan. Och jag byggde världens högsta berg. Alltså det var bra mycket högre än vad jag är. Jag vet inte hur jag lyckades, men det var bra mycket högre än vad jag var. Och då stod jag vid kassan. Och så var det kö där. Och så står jag där och så bara hör jag en kund säga: nej! Och så vänder mig om till kunden. Och ser hur kunden som står där och resten av kön. Och liksom det här nästan slow motion försöker rädda mig. Jag förstår inte vad som händer. Och så vänder jag mig lite till. Och hela den här med alla korgar välter rakt över mig. Precis på mig. Så det var liksom korgar överallt. Jag låg där på marken. Och det var bara jättepinsamt. Hon kassade mig. Hur är det? Och kunden, hjälp, ska vi... Och då vet man ligger där på golvet och bara, ska jag ligga kvar här? Eller ska jag resa mig upp? Liksom, vilket är minst pinsamt. Någonting med väldigt mycket olja i, som jag hade ner på golvet när jag stod och plockade upp. Jag lyckades inte få bort oljan, utan jag lyckades sprida ut den. Jag skulle försöka få bort den. Så jag spred ut den över hela gången där. Sina och fick stå och bara, gå inte. Det var liksom en hel gång och vänta på att någon kunde komma och städa på rätt sätt. Du vet, det brukar finnas färdiggrillad kyckling man kan köpa i en påse. Och så hade liksom chefen vågat ge mig uppgifterna, alltså att ta ut dem och in i påsar och liksom lägga fram. Första sista gången jag fick göra det, står jag där och står med skithala. Och jag tappar en av kycklingarna. Och den bara glider ut i affären. Bakom den såg liksom ett oljigt spår. Och jag stod där, oh shit. Liksom för första gången jag gjorde det här. Och bara, nej, den får vara där. Jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag låg en kyckling där. Och medan jag tog ner resten, jag bara, det blir kanske. Så jag lät det lika en kyckling mitt ute på golvet i butiken och kastade den i smyg. Så brukar jag, om jag brände en plåt med vinerbröd eller någonting, glömde den i ugnen, då var det ju liksom snabbt kasta någonstans. Det har hängt med mig, så gör jag allt. Om jag kan komma undan med det, för jag tycker något är pinsamt, då kastar jag det i smyg. Jag hade också, man kunde beställa pizza. Alltså hembakad pizza, de gjorde pizza där. Men som efter 3 år, de bara, är det inte dags att Karin lär sig att göra pizza? Och jag tyckte också det, jo men det känns lite så. För jag fick ju alltid gå och hämta någon annan. Så var det liksom några som sa, nej, jag vill inte att hon ska vara vid kniparna. Så jag känner mig inte trygg att låta henne köra en pizza. Hacka grönsakerna. Så jag fick faktiskt aldrig göra det. Hon kunde ju ringa och beställa. Och så hade jag svarat. Och så hörde jag. Bara, ja men, vi vill beställa en pizza. Ja, okej, vad vill du ha för pizza? Jag vill ha en haj. En hajpizza. Men gud,
det är så lätt exotiskt liksom. Nej. Så jag bara, nej men vi har inte haj. Vi har ingen haj liksom. Att jag. Och de bara, nej men vi vill ha en haj. Jag bara, ja men vi har inte haj. Du kan inte få haj. Hajpizza. Och så gick vi verkligen fram och tillbaka. Ja men jag vill ha en hajpizza. Ja men går det bra med torsk? Vi har inte haj. Och nu blir jag mer och mer irriterad. Och så till slut. Säger kunden lite surt. En Hawaii. Och bara. Okej, okay, en Hawaii, ja. Ja men det kan du få. Fixa, lägger på. Ge beställningen. Och gömmer på lagret. Jag har inget ansiktsminne. Det är jättepinsamt i många situationer. Jättepinsamt verkligen. Det var så pinsamt på Ica. Att ha så dåligt ansiktsminne. För att det hände mig då. Hela tiden. Att en kund kom och fråga. Till exempel. Har ni, om köttfärsen var slut. Har ni något mer köttfärs? Eller har ni något mer? Och så jag bara, men jag måste gå ut och höra med någon. Eller jag måste ut och kolla på lagret. Alltså alltid när jag kom tillbaka. Jag visste aldrig vem som hade frågat. Alltså så som jag försökte lösa det var att gå in och se vem kommer till mig. Liksom när jag kommer där. Vem kommer till mig? Aha, då är det troligtvis du. Men det hände ju att någon kunde typ komma till mig för att ställa en ny fråga. Så jag hade gått fram till helt fel person. Och sagt någonting med, nej men tyvärr vi har ingen köttfärs. Vi kan inte göra mer köttfärs idag eller något sånt här. Och kunden bara, ja det var ju synd, men jag ska inte ha köttfärs. Och då ser jag, det är det här som gjorde den här gången lite annorlunda, för det här hände ju hela tiden. Och så fick man liksom testa och gå till nästa och nästa. Men den här gången så var det verkligen, jag kommer verkligen ihåg det här. Den personen som jag hade frågat stod så här i bakgrunden. Och bara, det är jag, det är jag. Man satt i kassan och det hände ju hela tiden. Ja, hej igen, jag bara glömde den. Jag glömde den här och då måste jag säga att jag tycker det är lite pinsamt. Och bara, jag har aldrig sett dig förut. Jag vet inte vem du är. Liksom, det hände så ofta. Och bara, ja. Och så hade hon köpt en tidning. Och det är vissa saker som fastnar i bandet. Och bland annat tidningar. Så de lägger man alltid åt sidan. Så jag la tidningen åt sidan. Men hon blev jättesur. Hon bara, nej! Den ska ligga på bandet. Jag bara, men den kommer fastna i bandet. Nej, hon vill absolut inte gå. Det är bara två steg extra att ta den där tidningen. För det var hon som tog tidningen och la den på bandet. Alltså jag vet inte varför hon gjorde det här. Och den åkte ner och fastnade. Och gick sönder. Helt. Och det var så skönt. För mig, det var liksom bara, alltså jag kunde ju inte säga, told you so. Men det var ju verkligen, det var ju totalt förstörd. Jag fastnade där, jag fick stå och liksom dra ut den. Och bland annat då satt jag i kassan, så var det lugnt, då städade man ju. Jag var liksom där nere och samlade kvitton, så jag syntes inte, utan var på golvet. Då har det kommit en kund, jag har inte märkt det, jag är på golvet. Så då har hon gått och hämtat chefen och bara, det sitter ingen i kassan. Så att vad jag hör då, och sitter och pratar, är att chefen kommer och liksom, hallå, Karin, liksom, det är ingen i kassan. Och jag då glatt hoppar upp, alltså som gubben i lådan, bara, hej! Och de hoppar. Jädrans vad jag skrämde dem. Och så kunde det komma in en geting och jag sitter i kassan och tar varor. Jag avbryter allt. För jag blir, och så springer jag. Och sen står jag och hyperventilerar och typ gråter. Och kunderna står där och bara, men alltså. Och jag kan ju inte gå tillbaka till kassan. Och där är telefonen. Så jag kan liksom inte ens komma åt telefonen. Jag har avbrytit mitt i en stackars kund som handlar. Det är kö. Och jag står och hyperventilerar och typ gråter och säger att jag kan inte komma tillbaka. Jag liksom.
Och så får kunden liksom sträcka sig över, ta telefonen, räcka till mig. Och jag får ringa till chefen. Och så min chef liksom kommer ner med en tidning, en oprullad tidning. Och bara, var är den? Om jag satt i kassan så skulle jag ringa och be om hjälp. Och alla visste att jag var förvirrad och osäker. Och ja. Så jag ringde. Och då svarade de. Alltså för att skämta liksom. Ja men systemet. Jag bara holy shit, för det var kort nummer. Men eftersom systemet var där så tänkte jag, men gud, det kanske finns ett kort nummer till systemet ifall någonting skulle hända. Så jag tittar över. Alltså jag har sån otur. Då är det nämligen så att det är en på systemet som jobbar där som faktiskt står och pratar i telefon. Och jag blir då så rädd. Eller pratar i telefon som står liksom så. Att jag säger och lägger på. Och sen ringer inte jag upp igen. Utan jag bara, okej, jag får ta mig igenom den här kön själv. Jag kan inte ringa igen. Och den manliga hade alltid jättebra med honom. Det var han som ägde butiken också. Eller äger, han äger den säkert fortfarande. Och så var det han och man jobbar kväll och han vill hem snabbt. Alltså vi snackar, det ska gå undan med kassan. Jag hade lagt de här hinkarna med blommor ovanpå kassorna. Jag välter i alla fall en av hinkarna med blommor och vatten över alla kassor. Och chefen svär. Vi var tvungna att över natten då hänga sedlarna på tork i kontoret. För de kunde liksom inte ta in dem i kassaskåpet, utan de var tvungna att hänga på tork. Jag har på riktigt låst in kunder. Två gånger. Och alltså man gick ju och tittade. Men jag har inte sett. Alltså två gånger låste jag faktiskt in kunder. Där är en kund. Det var verkligen, oh shit. Backa, backa. För det var ju pinsamt, för jag hade dragit mig galler och allting. Alltså det var ju stängigt. För jag somna. Och alltså blev väckt av en kund som ville betala. Som har kommit fram till kassan och jag ligger och på riktigt sover. Då sa chefen bara, alltså jag, nej, du får inte morgonpassen längre. Jag tror jag sätter dig på eftermiddagspassen, för du är så sur på morgonen. Och så skulle jag hem på lunchrasten för att gå ut med hunden och sen tillbaks. Åkte hem, gick in, gick ut, gick, jag tror ett steg ner från trappan. Jag var fortfarande på trappan och bara, jag har glömt kopplet. Vände mig om, öppnar dörren. Jag har glömt hunden. Hunden står och glömt. Och det har inte jag kopplat. Utan jag har insett någonstans att, vänta, kopplet. Så jag glömde hunden. Glöm inte att följa oss på YouTube. Länk finns nere i beskrivningen. Glöm inte att ge tummen upp om ni gillar våra videos. Ja, och ni får jättegärna dela och kommentera allting.